Hej och välkomna. Nu så är jag i en matbutik. Och i denna video ska vi faktiskt undersöka snacksen i Vietnam, tänker jag. Köpa på mig lite snacks och gå hem till mitt hotellrum. För nu har jag möjlighet att göra det, för nu bor jag faktiskt själv på ett hotellrum. Så nu, det blir snacks time. Snacktestar time, så att säga. Kanske lite te också, jag har vattenkokare till och med. Så häng med på en liten, jag vet inte, vad vi hittar här. Vi får se vad vi hittar. Chips ska jag ha i alla fall. Och några, det ska vara lite udda snacks som de, jag har inte ätit så mycket snacks i Vietnam, så det blir spännande. Så häng med. Hej och välkomna hem till Andreas här i Sapa. Och jag har tagit mig en, hällt upp med en liten kopp te. Mm. Oh, ja. Men det är inte te vi ska utforska. Vi ska faktiskt utforska lite vad som finns här. Vad jag har köpt. Någon typ av slide. Det är väl någon Pringles-variant. Korean grilled chicken. Det här är någon inpackad chokladgrej. Och grön te såklart. Ja, några något snacks. Ja, några våffelgrejer. Ja, det här vet jag inte vad det är riktigt. Mm. Lite choklad. Och några röda muffar. Och någon frusen variant av frukt där. Så vi börjar väl med de här röda, tycker jag. Se vad, hur de smakar där. Ska vi kolla. Ja, det här var god. Ja. Toppen. Ska vi bryta med lite någon grill barbecue. De hade väldigt, väldigt dåligt med potatischips. Jag hittade ingen potatischips. Jag hittade bara de här varianterna. Pringles. Typ. Slides här. Nu är det ju, jag har nog bara sett dem i Vietnam. Ja. De här var goda. Kolla. Oj, vad händer här? Ska vi se hur de här smakar? Ganska smaklösa efter de här var det fartig. De här slicen var det fartig. Den här var, ja. Smakar lite honung då. Det var honung i de här också. Vi testar de här. Vi skriver de här smakar. Något torka nog gäng. Oj! Det var knapiga med. Har du inte hört om det? Mm.
Rond 2. Jag var tvungen att ta en paus med lite te. Men nu kör vi kanske lite mer, var det? Ja, lite chokladigt kanske. Nej, ska vi börja med den här. Det här är, jag tror det här är något man äter väldigt mycket i Vietnam, men färska. Det här är ju inpackade grejer. Mycket konserveringsmedel idag. Ja, det är som en liten, ja det är, oj, aha. Ja, det var som en, här är i grejen alltså, okej. Okay. Vi ser, här har vi någonting, någon sörja och en bulle. Ska vi se. Mm. Mm. Ja, det var inte den lättaste att öppna. Nu så. Ska vi kolla, jag tar dem bara halva nu. Jaha, oj. Det var... Ja, mycket konserveringsmedel. Ska vi se hur det smakar. Ja. Det är ingenting som har varit äckligt än. Jag har bara två saker. Jag har inte så mycket kvar än. Men här har vi kokos. Okej, kokos är det väl. Vi kollar här. Oj, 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 oj. Ja, jag vill ta i lite chips va. Den var, ja, smakar som de i Sverige ungefär. Vi har ju också sådana hemma i Sverige. Så, ja, ganska likt sånt. Mm. Det här är faktiskt sista varianten då. Mm. Behöver choklad idag. Mm. Ja. Det jag har märkt nu när jag har varit i Vietnam i över, ja, typ en månad. De äter väldigt mycket bröd här. Extremt mycket bröd. Men det är gjort. Ja, avslutar man här. Det var den lilla videon avklarad. Och vilket tyckte jag var god alltså. Jag är ju en sucker för chips alltså. Så vinnaren på det här tabletet var ju det här. Det är klart. Även den här var ju väldigt god. Mm. Och den här var också väldigt god. Mm. Den glömde jag smaka på i videon. Så jag kanske kan ta den nu istället. Ska vi se här. Mm. Det var också god. Jag tror jag valde lite för goda saker för den här videon. Det är inget det var äckligt. Allt faller i mina smaklökar. Mm. Men vad händer härnäst i kanalen tror jag? Kan vi ta? Det här är det sista videon från Zappa. Imorgon åker jag till Hanoi. Och några dagar i Hanoi. Och sen. Och sedan. Så ska jag nog byta land igen. Då har vi gjort Vietnam i ungefär. Tror det blir för 35 dagar eller något. Så i nästa video är vi i Hanoi. Och jag tror det blir mycket mat där. Har jag chans av. Så vi.
Vi ses i nästa video. Till dess, ha det bra. Och ha det bra helt enkelt. Guess you still put that button up? Oh my gosh, shoot. The, well, that was...